Hej och välkomna till dagens seminarium som vi håller i Kungsbacka. Det här seminariet är ju en del av Halland Tech Week och som vi är jätteglada för att vara en del av i år. Kungsbacka är ju en kommun som dels tillhör storstadsregionen Göteborg där det händer superduper mycket och vi är ju också en del av Halland naturligtvis där det också händer väldigt mycket. Och Kungsbacka har ju blivit utnämnd till Västkustens befolkningsraket utav GP en gång här för något år sedan. Och det betyder att Kungsbacka har vuxit otroligt mycket sedan i början av 1960-talet. Och Vi planerar ju att fortsätta denna tillväxten naturligtvis, så 2030 tänker vi att vi är över 100 000 invånare i Kungsbacka. Och då är ju naturligtvis byggbranschen otroligt viktig för oss, för att lyckas med det. Både de som bygger fastighetsvägar och utvecklare naturligtvis, för detta gör inte vi som kommun själva. Och ska vi klara av att möta framtiden, oavsett om det gäller byggbranschen eller andra delar, då lutar jag mig väldigt mycket mot i alla fall den utveckling som måste ske. Både teknisk utveckling och med hjälp av digitaliseringen. Och därför så ska det bli jättespännande idag och få lyssna på några representanter från branschen. Eh, och moderator idag är Anna Rundgren från Brinja. Så jag lämnar över till dig. Varmt välkomna, både ni som är här i lokalen och ni som är med oss digitalt. Grymt, stort tack Elinor. Ja, och, eh, Anna Rundgren heter jag och är på Brinja. Och vi är ett eh, eh, och eh, Vad vi gör är att vi då eh, vi har tagit fram ett nätverk för att kunna koppla upp byggarbetsplatser och ha ett, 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 ett nätverk av produkter. Alltså, säg, tänk er IoT eh, för, för byggbranschen istället för smarta hemsystem kanske många känner till. Det är det som vi har tagit fram på Vrinja. Eh, det är framförallt eh, entreprenörerna, NCCs ganska PEB som vi har utvecklat det här systemet med. Då. Och, eh, vi då jobbar mot kan man säga egentligen er i bygg och försöker hjälpa er att bli mer effektiva, mer digitala. Och eh, jag tänker så här, Kalle, jag lämnar över till dig så kan du berätta lite kort vem du är, varför, varför du är här idag. Ja. Ja. Hej allihopa, eh, karl marie Saket heter jag. Eh, jag, jobbar som projektchef på NCC. Eh, jag började egentligen, eh, skulle jag bli datatekniker. Eh, men det kom en IT-krasch i vägen där i slutet på 90-talet så att eh, det blev inte riktigt så och då halkade jag in i byggbranschen på slump. egentligen. Först som svetsare och sen så tänkte jag att det här är roligt. Läste vidare och så har jag liksom ramlat runt i olika projekt och bolag här och nu, sitter nu som projektchef på framförallt större projekt. Då. Och Därför har jag liksom en naturligt intresse för teknik och digitalisering. Mm. Så därför är jag här idag. Precis. Och sen så har vi ett litet samarbete där vi inom eh, ja, Vi har tagit fram ett koncept som idag kallar vi för GBG Contec. Eh, vi kommer troligtvis heta West Context, så håll lite utkik efter det, eh, där vi då tillsammans med bolag inom byggbranschen försöker titta på hur kan vi hjälpa teknikföretag, som vill då stötta byggbranschen att digitaliseras, att effektiviseras och kanske automatisera olika flöden. Och vad vi vill göra här är att då skapa testbäddar. Så att eh, hojta till mig, eller kalla om ni är intresserade, är det någon som tittar på det här eller sitter här idag då. Eh, vi har också med oss Tobias på Brixley. Du får jättegärna berätta lite mer om dig. Eh, ja, Tobias Agrenius, VU-chef, verksamhetsutveckling på Brixley. Eh, och vi bygger allt från det lilla till det stora, så då blir det ju att eh, digitaliseringen slår i lite olika avdelningar. Eh, och det är rätt intressant att se eh, vilken nytta man kan ha, men även vilket hinder det kan vara på vissa delar. Ja, men jätteintressant. Det kommer vi komma in mer på mm. om en liten stund. Eh, och sist men inte minst så har vi Per på Aranäs Fastigheter. Ja, ja, tack. Per Karlsson heter jag. Jag är fastighets och projektutvecklingschef på Aranäs. Eh, vackert ska det vara. Eh, jag har varit här i fyra år. Eh, jag har en lång bakgrund i byggbranschen. Jag är uppvuxen i ett entreprenadbolag. Så redan som liten fick jag börja sitta med och kalkylera och fördjupa mig i, i dåtidens eh, teknik. och eh, Efter en lång resa så började jag studera sent och då började jag faktiskt och, och fördjupa mig i installationsteknik. och lite sånt där Jag insåg att det där var jag faktiskt riktigt dålig på. så att, eh, Det där blev jag väldigt intresserad av. så att, det, det är någonting som jag verkligen brinner för. så att eh, Mm. Det är väldigt roligt att vara här. Ja, men jättekul. Och vi har ju en bra bredd. Så Vi har både då beställare och sen så har vi nya entreprenörer. Både stora och små projekt. En mix utav det. Och någonting som jag tycker är viktigt att belysa här det är också att vi hoppas och vi, nu vet vi inte exakt vilka ni är som tittar på oss digitalt, men att eh, inspirera och få er att tänka till. Vi har ett ganska, vi ville ha en lite mer kontroversiell titel på våran eh, prata här idag. Eh, just är byggbranschen så konservativ som det sägs? Och jag tänker vi kanske kan börja med att öppna upp frågan så här. Men vad har hänt de sista åren inom byggbranschen? Det eller sist och sista. Vi skulle nästan kunna gå tillbaka från när du var, var liten och var med i familjen där. Det har ju hänt otroligt mycket, men bara att man, vi kan få en liten sån uppdatering, för just det här med att många upplever, som kanske inte har så stor insyn i byggbranschen, att den är konservativ. Vill Kalle kanske börja med den här då? Ja, men absolut. De 15-20 åren som jag har varit med, så är det ju en radikal förändring som har skett. Inte bara projekten som sådana. Det är ju som att jämföra ett hus idag och jämföra en bil från 70-talet och idag. Båda ganska... har motorer och hjul. Men där slutar det. egentligen. Och Lite så är det med byggbranschen också. Alltså vi har helt andra produkter, vi har helt andra lag helt andra inflöde av människor som jobbar eh, och också helt andra krav på oss, både från samhället och från kunderna. Så att det, det, Den är kan jag säga? även om vi fortfarande bygger hus. det gör vi. Men där slutar nog, där slutar nog likheterna, tror jag. Mm. Precis. Så att det är helt andra arbetssätt, helt andra typer av människor som arbetar i branschen. Så jag vågar säga att Det är jättestor skillnad på mm. bara 15 år. Ja, ja men absolut. Jag tycker bara jag har hört när folk säger så här, ja, men vi började med det här systemet för fem år sedan och nu ser det liksom ut på ett helt annat sätt. Eh, typ BIM-lösningar och liknande. Det är ju Att kunna visualisera och se eh, de olika ritningarna på ett helt annat sätt. Det är ju det är intressant, bara den delen. Vad som har hänt där. Men jag tänker, per, som kommer från beställarsidan, där, hur, hur ser du liksom på förändringen i branschen? Jag, jag, jag tror att det är det här med konservativa. Att vi ses som konservativa är ju det att alltså husen som vi bygger ser ju nästan likadana ut på utsidan eh, som de gjorde på det som vi har byggt liksom under väldigt länge, under lång tid. Va? Men och det, det kan jag ju internt höra ibland när, vi, när man sitter och jämför vi sitter här och ska renovera en, ett helt koppel av, av områden. Det finns inte ens frånluftsfläkt i köket. Vi har inte ens frånluft i, i, i hela huset. Vi har ingen uppkoppling. Vi har, vi har ing, ingen teknik egentligen överhuvudtaget. Fast på utsidan så ser det snyggt och propert ut precis som det vi har byggt här ute på Valand. Det, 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 det är en kontrast där som är lite svår för många, tror jag. Mm. Men eh, det vi bygger här utanför är, är mycket mer likt precis som du säger, en modern bil. Eh, det finns massor med funktioner som vi bygger in och som vi inte kanske fullt ut nyttjar idag. men som vi tror kommer komma mm. ännu mer behov utav. Precis. Om vi tänker Tobias, för, för dig. Hur, eh, om, om, om jag säger att byggbranschen är konservativ, vad säger du då? Ja, eh, både ja och nej, säger jag. Ja. Eh, på vissa delar är den fortfarande där. Vi har fortfarande det här med åldersdelen, generationer. Det är lite olika. Yngre personer anammar ju mer och kräver mer. Äldre har en lite annan syn. Då kör man mer i gamla hjulspår och vill hålla sig där. Så där har man ett skifte. Sen är det också vilket typ av bolag och vilken storlek på bolag. Mm. Och Det var lite det jag sa i början. För oss, Om vi går ner på avdelningar hos oss så ser man ju stora projekt och den typen de anammar ju teknik på ett helt annat sätt. Mm. När vi har mindre lokalanpassningar och sådana delar, sådana avdelningar som är mycket mindre jobb. Då kan vi inte nyttja det på samma sätt. För då ska det, det ska gå fort, det ska vara effektivt både kostnadsmässigt och tidsmässigt. Och där är vi lite konservativa då. Då mm. kör vi gärna det som är beprövat. Sen är ju byggbranschen också, vi har ju, vi är ju en bransch med låga marginaler. Och testa olika saker, det är man går gärna inte ut på djupt vatten så, för det Nej. kan vara sådana enorma kostnader som slå tillbaka. Precis, men jag tror att det är det som många kanske inte riktigt tänker att det är en lågmarginalbransch. Men det är väldigt stora summor i det stora hela såklart. Men just att det finns inte marginaler och mellanrum att kunna få testa på det här. Det börjar väl finnas mer och mer och framförallt de stora bolagen. Att de kommer in och säger att nu, nu gör vi det här. Men då kanske det är mer från, det är inte från projektets del. Utan då är det kanske mer från ja, men centralt då som man tar den kostnaden. Eller hur ser det ut? Hur, hur gör ni på Brixley där? Det är väldigt olika hur vi lägger upp dem i de delarna. Mm. Det är det ju. Men det måste ju drivas och det måste implementeras och de måste sköta om det, mm. det är, om vi pratar system och liknande. Mm. Men det är ju också, om man ser på fastighetsdelen, det är också... Jag tror inte är så jättepigga på att testa nya fasadmaterial som inte beprövade tidigare. Mm. För vad händer om det inte funkar som tänkt i teorin? Mm. Mm. Vem ska stå den risken? Så det är, mycket, det är det som gör att det tar lite längre tid och då kan vi kanske upplevas konservativa. Mm. Att vi kommer komma, men olika fort på olika ställen. Mm. Och sen ser vi nu, som Corona har haft en effekt, att nu på vissa ställen har vi ju fått pusha fram oss väldigt långt, fort. Ja, men, precis. men vi kan väl hoppa in på det att det har ju skett ett stort skifte med, framförallt för byggbranschen. Jag tror att det var en väldigt eh, stor förändring. Jag tror det var du, Per, som nämnde när vi pratade samman oss inför det här. Just att eh, ja, men den här Teams, eh, ja. som låg på datorn, den var liksom outnyttjad. Du var så här, vad ska jag med den till? Men hur länge har jag gått och burit på den tänker jag och inte <laughs> använt den? Det är ju helt fascinerande. Och, och, och Sen slås man av tanken, vad är det mer i den här burken som jag inte använder idag som faktiskt ligger helt färdigt? Vad är det för? Vi behöver ha en ny sväng om nånting annat. Jag vet inte vad det är. Men, mm. ja, men det är väldigt lustigt. hur Helt plötsligt så kan man göra den här förflyttningen väldigt snabbt om vi bara kommer överens. Det är ju det som är så fascinerande. Mm. Men jag, jag ska bara kommentera just det här med varför vi kan vara kanske konservativa. Jag tror också att det är lätt att vi som beställare är... Eh, vi begär att entreprenören ska gå före. Jag tror ju personligen, och har möjligheten på Aranes att faktiskt ha väldigt duktiga medarbetare där vi ska göra analysen. Vi ska våga gå. Vi ska inte ställa kravet eller kräva garantin av entreprenören. Utan vi ska göra den analysen själva, för att sen våga köpa det. För att Annars så tror jag inte vi kan förflytta oss. Skanska, NCC och de här stora bolagen är ju fantastiskt duktiga på många tekniska men vi måste också faktiskt förflytta oss. Jag tror att det är många beställare som behöver fundera igenom det. Mm. Inte bara köpa klassiska totalentreprenader och tro att ja, men nu får jag nog en modern, modernt hus med alla tekniska äh, utvecklingar. utan Vi måste göra det själva. Mm. Men hur börjar man med det då? För det, jag tänker, det är väl det som är att våga då, eller, eller ska man... Vi pratade också en, en del av det här med det konservativa, att det kanske är lite dåligt samarbete över gränserna. Eh, men jag tänker för, för er, samarbetar ni, eller har ni, har ni, är det något som ni på Aranäs har, har tagit eget initiativ på? Eh, eller eller hur, hur, får man, hur vågar man testa? som? Eh, ja, men jag, jag tror passivt. att man måste våga ta sig tid, eh, mm. framför allt. Mm. Inte ha bråttom i de här tidiga skedena. Göra sina riktiga program. Göra analyserna. Lyssna på såna här föredrag. Ringa upp. Kolla vad Fan, du hade någon bra idé. Vem använder ni? Försöka använda sitt nätverk till att hitta kompetenta människor. Det finns ju. Vi sitter och tittar nu på om vi har möjlighet att bygga i trä. här nu då. Det har vi inte gjort tidigare i KL3. Då. Vi har byggt Lindbäck har byggt ett hus åt oss innan, men ingenting i KL. Men, men det finns ju konsulter att vända sig till, eller människor som faktiskt har gjort detta. Vi har varit runt på vad är det nu, tre olika arbetsplatser och tittat, och lyssnat. Alltså, och då kan man säga det att då är byggbranschen är väldigt öppen, upplever det i alla fall jag. Man får direkt en kopp kaffe i handen och, och så börjar någon prata uppeldat om vad man har gjort för, för utvecklingar och vad man har för idéer och sånt, där och bjuder på det. Så att, Jag tror att vi... det finns Men du måste ju ha tid. Mm. Har du bestämt slutdatumen när kunden ska flytta in innan du ens har funderat på vad det är för teknik som vi faktiskt skulle vilja stoppa in, ja, då hinner du inte. Så Du måste göra de här grejerna i början för att kunna eh, få med dig detta. Det mm. tror jag är grejen. Men kanske som bransch, att man ska våga fortbilda sig och utbilda sig och lyssna lite mer. För som sagt, det är ju väldigt fokus på projekten och, och då är det ju svårt att få in... Man är, det är ju väldigt tidspressat. Så det är klart att det är jättesvårt att få in den här inspirationen att hitta och se nya lösningar i det. Mm. Men jag tänker på, på Brixley då, ni det händer ju otroligt mycket. Alltså, I och med att ni också så diversifierat, kan inte du prata lite mer om det? För det var något som vi pratade inledande, vi tillsammans om just. Alltså, att det är så stora liksom, klyftor i branschen, eller det är väldigt olika typer av jobb. Mm. Um. Jo, men det är ju det. Och då ser vi till alltså, de små, som alltså, man säger ren byggservice som gör den här tröskelservicen, väldigt små jobb åt fastighetsbolag. Eh, där har man ju nytta av digitaliseringen i form av att alltså lägga ut digitala eh, delarna på yrkesarbetarna. Alltså med att få ut en att de rapporterar in eh, vad det är de har gjort i tid och så vidare. För där ska det gå fort. Där har man nytta av tekniken på det sättet. Eh, ser man de här mellanavdelningarna som man kan kalla entreprenadservice som ligger mellan det lilla och det stora. Där har man ju den stora svårigheten. För där har man ofta väldigt tight projekteringstid och du har väldigt lite pengar att sätta till projektering om du ska göra, bygga om en lokal för till exempel Aranäs. Göra en lokalanpassning till en ny hyresgäst. Då ska det gå fort, det ska också vara så billigt som möjligt. Och, och pratar vi då kronor och ören då, och digital, digitala delar som kanske inte hjälper till så mycket där. Då blir man ju att där använder man inte digitala tekniken på lika stor utsträckning om man ser till stora entreprenader och som Kalle har nu, Liseberg och de storlekarna. Då har du en helt annan vinning av digitala delar. Då kan du se effekten och du kan också, kostnaden för den digitala resan kan du räkna hem i effekten av tidsbesparingar istället. Mm. Så där ser man ju en stor del. Och pratar vi då olika byggföretag och mindre företag och mellanstora företag så har man ju den delen att då har du kanske, då börjar man ju prata resurser. Personer som ska Ja, handla upp eller utvärdera system eller utveckla system. Du kanske inte har de resurserna att avsätta och så har du de här mellanprojekten som är väldigt hårt pressade både i tid och i, i kronor. Ehm, då har du inte den möjligheten på samma sätt. Så där blir det konservativa. Ja, vissa går långt fram och det är ju framförallt de stora om man säger ganska p MTC och de bör ju också bana väg för många andra. Men de har ju de resurserna att avsätta och den tiden och utveckla det. Medan mindre och små, som kanske är den stora delen av hela byggbranschen om man ser procentuellt sett. Mm, de har ju... De som ju. man ja. stöter på kanske mer i större... Mm. Så, så det, det är skillnad. Ja, ja, men det är ju jättestor skillnad. Och, och jag tycker då som... Jag, jag då som kommer från, en, från tekniksidan och försöker påverka branschen. Att ibland... Framförallt pratar jag med de stora bolagen, så är de oftast ganska på det och är med att men vi behöver digitalisera, vi ska i slutändan också automatisera delar utav det. Men jag möter också då från kanske underentreprenörer som säger det att ja, men kommer du här nu och ska ta våra jobb? Är det det du ska göra, liksom digitalisera mig som byggare? Nej, det är inte riktigt det det handlar om. Kan vi inte gå in lite mer på det här? Liksom? För det, jag tror det var Tobias som sa det här med att eh, man kanske har hört från någon äldre eh, inne på, på bygget som säger att ah, men det är ju inte datorn som slår i spiken liksom. utan det är ju, Och det är inte det det handlar om, utan det handlar ju inte om att konkurrera med människan, utan det är tekniken i sig som ska hjälpa människan att göra ett bättre jobb. Och det kan, där ni jobbar ju väldigt mycket med det på, på NCC. Eh, kan inte du berätta lite mer om så här, amen, framåt här? Nej, men det, handlar ju, det handlar ju om för oss att kvalitetssäkra produkten. och det är, vi, vi lever under samma regelverk, både små och stora projekt. att Vi behöver någonstans visa att vi har gjort det som våra beställare har betalat för. och Där kan ju tekniken vara hjälpmedel eh, i olika produkter som kan visa att vi har gjort rätt. Sen har vi, precis som Per sa, då, den här resan med, med corona och covid har gjort att vi har behövt använda Teams, och Zoom och Skype och så vidare. Den är också en väldigt användbar och enkel digitalisering för små byggare som kanske reser mellan olika projekt. Restider är ju någonting som kostar oerhört mycket, både pengar och timmar, som någon i slutändan ska betala för. Och kan man halvera sitt resande med hjälp av en kamera, för man behöver ändå ha kontakten med människor, så har man tjänat oerhört mycket. Så det, det finns ju olika lågt hängande frukter som alla kan ta del av. Och sen så har vi som, som större projekt eller större bolag en, en möjlighet och en skyldighet att liksom vara tåget i det. Så att den, den stora massan utav byggare som inte är Skansa, NCCP, Beidic och så vidare, som är småbolag, ska ju kunna liksom plocka hem det som vi testar och det är superviktigt. Så att digitalisering innefattar ju så oerhört mycket och det kan vara små produkter, det kan vara stora världsomvälvande saker men framför allt handlar det om de, de, de små sakerna som man kan ändra i sin vardag. Mm. Eh, och göra det lättare så att man kan fokusera på det, det vi är duktiga på, det vill säga bygga. Ja. Och så ska resten eh, runt omkring, det ska tekniken hjälpa oss med. Och jag brukar ofta säga att det handlar ju om att du ska ersätta kanske ett flöde. Du ska inte bli, En byggarbetsplats kommer ju inte bli liksom att det är robotar som springer runt och gör olika, olika arbeten, utan det handlar mer om vad kan jag som, liksom, eh, som UE, eller som, som är ute på bygget, vad kan jag göra på ett annorlunda sätt, som gör att min vardag blir lite enklare. Jag behöver inte springa runt och kanske mäta olika saker, temperatur och luftfuktighet. Alltså det finns ju väldigt smarta system idag, som kan göra det. Eh, så att det är mer, vad finns det för någonting? Och så börja med en del. För jag tror lite det som du sa här innan här att när, när ni väl tittar på det, det är inte som att ni ska digitalisera och förändra hela Aranäs utan man tittar ju på en del i taget. Och jag tror att det är det som kanske avskräcker många och inte vågar riktigt titta mot digitaliseringen för att det är så mycket. Det är som du börjar dra i en grej, ja det, det, mycket hänger ju ihop liksom. För det tror jag Kalle och, och, och Tobias vi pratade lite grann om, det ungefär vad är det för system man ska använda? Var, vissa grejer kanske håller till en viss nivå, och sen behöver man titta på nästa del, och hur kan vi då ja, men, kanske lära av varandra och dra nytta, och på vilket sätt? Vad ska vi ta för eh, rätt beslut? Liksom? Vilket system ska vi välja för det här? Då? Eh, men om vi tittar på... Eh, ska vi se... Ja, men det, det är ju ett klapp och jag tänker, det, det nämnde du lite grann Tobias, just att ni har så stora, har, från liksom stora projektet till det lilla. Eh, vad ser du, vad kan man göra liksom, ja, men gällande digitaliseringen? Vad, vad har hänt hos er på Brixly de senaste åren? Vad ser du en stor förändring där som har skett? Eh, men det har väl skett extremt eh, mycket som vi var inne lite på innan, totalt sett i hela branschen och det har ju även påverkat oss också. Eh, Lite som du var inne på det här med att ersätta människor med teknik. Ja, men det kan man göra i viss mån. Om man ser till exempel att man kan växa i större volymer fast du behöver inte anställa mer personer. Då får du en helt annan effekt. Då får du en annan lönsamhet på det. Om man har teknik som kan avlasta och ta vissa arbetsuppgifter som man inte behöver göra. Mm. Det är en stor fördel. Där ser man stora effekter och kan räkna hem den här investeringskostnaden du har för det. Eh, så det, det händer ju extremt mycket och med BIM och allt det här. Liksom. Mm. Eh, och nu börjar vi ju snart ha glasögon på oss för att se byggnader och kunna ta på oss glasögon ute på byggnader för att se hur det ska se ut. Mm. Eh, så det går extremt snabbt längst fram också. Mm. Eh, men det, är ju, det tar, kommer ta lite tid tills vi är där och har implementerat den tekniken. Men, eh, men jag tänker så här, mer konkreta delar som ni kanske har implementerat de senaste åren som har gjort en stor förändring hos er. Eh, vad ser du har liksom varit så här, det här var någonting som... Nej, men det, det, störst, det, det, alltså det vi ser mest effekt på det är ju ett helt eh, orderhanteringssystem för byggserviceavdelningarna. Eh, där de sköter hela flödet helt digitalt. Det har gjort jättemycket. För att det avlastar så många. Det är effektivare för de platscheferna som sitter. För de har ju, alltså, då vi pratar ju att de har kanske 3-4 tusen projekt på ett år. Mm. Eh, och då ser jag, då är en minut är ju extremt mycket. Kan vi kapa bara en minut för dem? Men där ser vi en jättevinning, för där ser vi att det slår på alla andra avdelningar med. Ekonomi, eftersom systemet sköter ju allting. De lägger upp projektet, det fakturerar projektet när det är klart utan att ekonomiavdelningen behöver vara involverad. Där ser vi att det har ju gjort en enorm effekt. Så där skulle jag säga, för vår digitala resa så har ju ett sådant system varit det bästa. Men det händer ju extremt mycket. Vi tittar ju på att digitalisera hela byggprocessen. Även de stora projekten då. Allt från projekteringen till alltså, överlämnandet och den delen. Det är ju en enorm resa bara där. Så där tror jag också kommer bli Eh, där har man ju svårigheter, för där pratar vi liksom är inputen och var outputen. Och det är ju, vi är så breda. Vi gör ju allting från att sitta och projektera till att liksom sköta en eftermarknad när det är klart. Mm. Och däremellan ska vi ha byggt också. Och kund ska ha fått alla sina delar som de har krävt. Så det är, det är väldigt spretigt. Det gör ju att den digitala systemen och hänga ihop det här blir en väldigt stor utmaning. Mm. Det finns ju system som är väldigt duktiga på en sak och gör en sak väldigt bra. Men att få Får det att hänga ihop med de andra delarna. Det blir utmaningen. Mm. Ja, men det, det är en utmaning, alltså det som sker i branschen. Jag är med i mycket forum där vi pratar digitalisering. Och vad jag får höra oftast från, ja, men från entreprenörerna är ju så här Vi skulle önska ha ett, eller två eller tre system. Nu har vi kanske 17 eller 18. Men det är också sådär, bygger man ett jättestort system så är det lite det funkar lite bra för alla. Eh, så det är också en utmaning i vi som sitter och utvecklar och försöker ta fram någonting för, för branschen att eh, hitta någonting som ja, men funkar. Det kanske istället att man kan integrera på något sätt. Det är olika system de hänger ihop. Alltså, ja, vi tittar ju på, dem, på hur vi kan göra det lättare för er. För vi vill ju att ni ska faktiskt vara ute och bygga. Det är ju det som är målet någonstans. Men att kunna effektivisera det så att man har bra koll. men en fråga som, som vi också diskuterade innan, det är det här med samspelet mellan beställare och entreprenörer, ganska intressant för det, det är ju verkligen en ja men, det måste hänga ihop. Eh, och jag tänker, per, kan inte du börja lite med den? Eh, just hur, hur har det sett ut de senaste? Liksom, utmaningar. Hur är det med att implementera typ, ny teknik? Och Nej, men det, är väl, det är väl en av de absolut som jag ser som de absoluta största fördelarna. Det är väl att vi börjar ju nu få... till exempel med Teams, alltså Att man kan faktiskt följa vad är det som har hänt. Varför har vi tagit beslut? och, och, och Vem har pratat med vem? Och, och, Uppföljningen är ju enorm. och Jag som sitter som kanske inte sitter med i alla forum hela tiden har ju faktiskt möjlighet att på kvällen, då eftersom jag inte har någonting annat för mig, kan sitta och läsa igenom och följa och se vad är det som har hänt och vad är, vart är det är på väg. Det är ju det är ett fantastiskt forum och material att ha. Jag tror inte riktigt man... Mejl i all ära, men de tenderar ju till att försvinna. Eh, och, nej, jag, jag tror det är en, det är en, det är en enorm fördel. Eh, just det att alla får tillgång till samma material hela tiden. Det är, det är enormt. Och jag, jag, en av de enklaste grejerna som kommer, som jag uppskattar väldigt mycket är ju det här med att göra de, digitala skyddsronder. En sån enkel Grej. Eh, vi, men så fort den är gjord, på minuten, så har alla kunskap om att det faktiskt är gjort och det kanske fanns ett antal grejer. Och, och det är då och liksom ifrån han som har gjort det och, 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 genom hela organisationen. Eh, och det är ju så med väldigt många grejer. Eh, vi har jobbat lite grann i slutna rum tidigare, men nu, har, nu kan man faktiskt på sin kammare sitta och titta in i det rummet och se vad som händer. Jag, ty jag tycker det är... Det är inte färdigt utvecklat, om det är någon som vill utveckla. För Det, det, det finns förbättringspotential. Men det är absolut någonting som är framtiden. Kalle, mm. ja, kan inte du ta också? För hur, hur ser du samspelet här mellan entreprenören och beställaren? Men den är ju också radikalt förändrat. NCCs affär, här i Väst i alla fall, är ju den absoluta merparten. Det är ett partnerprojekt där vi sitter tillsammans med våra beställare både långt innan produktionen börjar och långt efter. Då. Och Det är ju lite om man knyter an till det som vi sa tidigare, när vi i de större projekten har möjlighet att investera i teknik, och få utväxling redan i projektet, så tittar vi också på, framförallt på ägande kunder, hur man kan fortsätta använda tekniken från produktionen in i förvaltningsskedet, då, så att man kan ha en helt annan livscykel på det, som vi ändå måste investera i, i produktionen. Det är ju den stora nyttan vi kan göra, att ha det samspelet, så att den traditionella Beställare-entreprenörsrelationen den har ju också förändrats mm. radikalt. Nu är beställare ett ord som jag väldigt sällan använder. Det är ju kunden. Mm. Och kundens kund är ju är nästan ännu viktigare. för att Alla, alla kunder har ju en kund ja. i någon mån. Då, va? Så att det är ju den sitsen vi måste sätta oss. Vad tycker våran kunds kund? Vad vill de ha? Varför vill de ha? Vad har de för nytta av det? Och hur, vi kan, hur kan vi hjälpa dem redan innan vi bygger huset då, till att få någonting som levererar 50-100 år efter att vi har lämnat. Mm. Ja, men man har ju högre krav om man tänker på service. Så det är klart att det har ju påverkat byggbranschen också. Inte bara digitaliseringen, men att man vill bli mött som en kund som du säger. Jag tycker det är, ja. Per, du är kund. Ja. Nej, och, och, och när man sitter och projekterar och, och, och man har det är helt öppet och transparent, frågorna som man har på bordet. Då kan ju alltså en, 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 en driftchef sitta och läsa igenom, komma med input fastän han inte är med på mötet. Det är ju en enorm kvalitet att ha det drivet i organisationen. För Det är så duktiga vi måste vara, även om vi får då kalla oss för kund. Då. Men, men som beställare måste man vara där, tror jag. så att man Ja, men jag, väl, jag tror att det är en det. enorm kraft, en mm. enorm möjlighet. Ja, och ju mer man samarbetar, och framförallt samarbetar över gränserna. För det, det var också något som kom upp uh, igår när vi snackade ihop oss. Att just, uh, men, det här med samarbeten. Alltså, var, varför är det kanske inte så bra samarbeten inom bygg idag som det skulle kunna vara. Jag tror att vi har en potential som vi inte utnyttjar till fullo här. Eh, vad tror ni det beror på, Kalle? Du var ju med i diskussionen där. Alltså, vi, måste ju, vi måste ju komma dit någonstans. För, för fastighetsägaren handlar upp en och totalentreprenören eh, handlar upp 70 de andra entreprenörer, Vi alltid är alltid beroende av varandra i den här processen. Så att vi måste samarbeta mera. Vi måste ta det, den kund-entreprenörsrelationen som vi har fortsätta neråt i leden. För att hela byggbranschen, hela byggprocessen är ju någon som är beroende av någon annan. Och det är där vi måste liksom korta ner svarstiderna egentligen. Så att just ärendehanteringssystem, om, om det är skyddsronder eller om det är besiktningar eller om det bara är ritningar eller uppgifter som ska hämtas och lämnas. Det är ju sånt som vi behöver titta på. Det är lågt hängande frukter. Och måste koppla tillbaka det. För tio år sedan la jag 25 procent av min arbetstid på att sortera och hantera ritningar på ett stort projekt. Och då tillkommer tiden där arbetsledaren ska springa och hämta och lämna nya ritningar. Idag så har vi en skärm där alla ritningar är uppdaterade. Det tar 20 minuter per vecka att göra samma jobb. Du har alltid de nya ritningarna på plats. Du behöver inte gå in och hämta en ritning för den finns ute på projektet. Det trodde jag var helt omöjligt för bara tre, fyra år sedan. Mm. Eh, samma sak som du säger när man står och hanterar sina arbetsorder ute på plats. Där har du även ritningarna. där. Eh, du vet att den är uppdaterad, du behöver inte fundera och titta. och gå in och titta på vilka datum. Så att Även i de mest eh, klassiska arbetsuppgifterna så har det hänt saker. Så att det är både stort och smått samtidigt. Mm. Eh, när vi pratar digitalisering. Mm. Det, det kan lätt bli flummigt när vi står och pratar om övergripande system. och, mm. och sådär då, Men man måste titta på de faktiska eh, uppgifterna. Ärendehantering. Jag behöver det av dig. Eh, och Istället för att ringa någon eller för ännu längre sedan skicka ett fax och vänta på att någon skulle hitta det. Så ska du se det att nu har du en uppgift som väntar. Mm. Eh, det är där vi kan korta tiderna. För att jag fram och tillbaka mellan arbetsplatsen och kontoret för att hämta ritningar, det är slöseri med tid. Det är det vi måste göra någonting åt, för den tiden kostar pengar. Mm. Eh, för någon mm. i slutet. Precis, och jag tycker det var häftigt. Du pratade också om eh, att eh, normalt sett så sitter man ju ute på etableringen från en tid när man, alltså innan man ens har börjat med markarbetet. Eh, du har ju gjort hela liksom, ditt förarbete inför ditt projekt nu på distans. Mm. Eh. Ja, det tror jag också. Jag sa precis som Per, när Teams dök upp i datorn att vad, vad ska jag med ett chattprogram till? Vad är det här? Ja till då jag insåg att jag var, jag var på jobbet på arbetsplatsen tre gånger under första halvan av det här året. Mm. Eh, och projekteringen sköter vi helt på distans, vi gör även det efter corona och så vidare. Mm. Alltså den, den mängden tid som vi inte har gjort åt till resor eller åka fram och tillbaka till varandra och faktiskt löst det där. För det är vi duktiga på i byggbranschen, anpassa oss till nya situationer. Mm. Och det har vi verkligen gjort här, eh, både stora och som små, för vi har varit tvungna. Och vem trodde att man kunde liksom förprojektera ett, ett 750 projekt på distans mm. eh, ute i landsbygden för bara två år sedan? Det trodde inte jag i alla fall. Nej, ja, det är ju häftigt. Det är ju riktigt häftigt. Um. Så Frågan är ju egentligen bara, vad är det för mer program som är i burken? <laughs> <laughs> mm. Ja, men så är det definitivt. Men jag tror att, kan, kan vi alla enas om att vi har inte råd med att välja bort digitaliseringen? inom det, det, är vi nog om, ja. det är nog väldigt ja. överens om. Ja men bra, härligt. Eh, och, och det här med liksom datainsamling och att, få, eh, kun, att kunna ta kunskapsbaserade beslut. Eh, det är ju någonting som kommer mer och mer. Och jag vet inte, har, har, ni, har ni jobbat med någonting sånt där, där man kan få typ en varning till sig, när någonting håller på att hända, istället för att du själv ska springa runt och se. Du, du pratade lite om skyddsronderna. Eh, det är ju ett, sätt steg, eller ett steg i rätt riktning, av att kunna få reda på Okej, men det här behöver vi göra de här åtgärderna. Men är det någonting att kunna ta datadrivna beslut? Eh, har, har ni använt något system eller något som funkar jo, för detta? Vi har ju använt er till exempel. Ja, men precis. Ja, men, men, det var en väldigt ledande <laughs> fråga här. <laughs> Nej, men, ja. Vi har de här klassiska, det, det är fukt och det är ljud och det mm. är damm och så vidare. Och där ska man inte, inte gå omkring och, och känna att det kliar i halsen för att ta ett beslut om att det kanske är för dammigt. Utan där ska du få en avisering om att det är dammigt mm. här. Du behöver göra någonting och Sen så får man liksom tänka efter vilken typ av damm det är, eller vilken typ av djur det är, och så vidare. Mm. Det är samma som jag kom från början, där, att vi måste liksom kvalitetssäkra vad vi håller på med. Mm. Och Där ska vi såna här grunkor då från Brinja hjälpa oss. Vi ska ja, inte precis. ha en människa som springer ut och sätter ut en grej och så ska vi ha en annan människa som springer ut och sätter ut en annan grej. Ja, utan Vi ska ha en grunka som, som samlar in all data mm. och berättar för oss att nu är det någonting som händer. Du behöver men, göra någonting. Och bara varna dig när du faktiskt ja. vill veta det. För Du mm. behöver inte titta på det annars. Det är det som är det fina. och Det kommer ju fler och fler. Det är det, Brinja är, är, är väl den som har fler typer av sensorer i sig. Men eh, en sak som, ja, Jag har inte jobbat i byggbranschen jättelänge. Jag har varit i byggbranschen ett, ett år. Och Jag trodde ju att det fanns evakueringssystem på byggarbetsplatser. Men det är ju något jag fick lära mig ganska snabbt att nej, vi har visselpipor skriker med rusten eller kanske att man har någon form av så här fotbollstuta som vi kallar för signalhorn. Eh, och, och nu finns det ju sådana system som kan börja blinka och tjuta inne på byggarbetsplatserna. Så att det, det händer ju stora skiften i branschen konstant hela tiden. Eh, men, men just det här med olika krav som, som kommer. Till exempel om vi bara ska titta på miljökraven och CO2-utsläppen. Det är ju en stor fråga just nu inom byggbranschen. Eh, det kommer ju till exempel lite nya lagar här eh, vid årsskiftet. Där du behöver då eh, faktiskt skicka in och visa på hur mycket CO2-utsläpp som ditt projekt har då, eh, påverkat eh, eh, där du befinner dig. Eh, är det här ett stort skifte som, som ni också ser? Eh, Kalle, eller vem, vem vill ta den? Ja, men kan titta på... Jag tror att genomsnitts-wasten eh, per kvadratmeter... Alltså vi, slä, vi slänger 35 kilo eh, grejer för varje kvadratmeter nybyggd yta som vi bygger. Mm. Eh, det är helt otänkbart för oss att slänga det som vi gjorde förr då, i blandat-containern. Alltså dels är det väldigt dyrt, för någon ska ju ställa sig och sortera ut det. Vi, får, vi har inga soptippar längre. Det ska sorteras ut och det ska återbrukas. Som liksom mäta vilken typ av avfall du har och sätta mål för hur lite som egentligen eh, inte kan sorteras ut eller gå på deponi. Det är ju en sån här lågt hängande frukt som, som vi måste göra både för att klara kraven och för att klara ekonomin. Så att det är liksom en miljövinst och en ekonomisk vinst samtidigt. Det måste vi göra. Mm. Eh, och där, ska man ju liksom, där, där sätts gränserna hela tiden högre och högre. För vi kan inte hålla på slänga saker. Vi är en enormt resurskrävande bransch. Mm. så Där finns det mycket att, att vinna, både i pengar och i, i miljö. Men jag tror en risk också är, eller en risk med att det kommer såna här lagar och krav det är ju att man inte kanske riktigt vet hur man ska, vi då, hur ska vi administrera det här. Hur ska vi hantera det? Är, är det nåt som ni redan har på plats idag eller är det nåt som man ständigt jobbar med liksom framåt? eller Hur ser det ut? Ja, men hu hur vi mäter och administrerar... det, det det måste vi göra hela tiden. Mm. så att det, det är klart att vi jobbar med det. Sen får man titta på ja, men vilka lagar slår igenom vart och vad har vi jobbat med som vi, redan, som vi måste skjuta gränsen på ytterligare och hur ska vi göra det? Eh, men det är ju, oavsett om det är en kvalitet, eller en skyddsrond eller om det är en, en mätning så handlar det om att veta vad, vad är det som kommer ut och mäta de datan som vi har. Då. Mm. Precis. Och det, Jag kan bara ah. kommentera, för vi har inte varit eh, världsbäst på detta. På något sätt, utan det är, det är typiskt ett sånt ämne som vi har börjat fundera på. Vad är det för krav vi ska ställa? Och hur ska vi jobba med det här? Vad är vårt ansvar? Det kan ju vara vad vi väljer för material redan i projekteringen eller i programmet som avgör hur mycket avfall det faktiskt blir. För det är ju lite olika svårt med olika material. Men det är en typisk sån grej som vi är ute och tittar och där vi har tagit in kompetens och köper hjälp, så att vi ska, ska kunna klara det. Mm. Jag tycker det är jättekul att de sätter lite nya regler och lagar. Det blir liksom en, ett nytt mål för oss att uppfylla. Mm. Det är klart vi löser. Ja, ja men precis. Och, det, och det, det är ju viktigt för oss alla i det ja. långa loppet. För det, Byggbranschen är en stor sektor och ja. vi påverkar mycket. Och Det ska hålla över lång tid. och Vill man ha hållbara grejer och ha ett sånt tänk som genomsyrar hela, hela delen. Jag tänker att desto mer såna här grejer vi, vi för in i branschen och, och där vi utmanar oss desto mer intressanta är vi för de unga människorna. Mm. Eh, om vi skulle fortsätta på inslagen linje och bara fortsätta bygga Amazoner så, så skulle vi inte få en enda ung människa till att vilja söka sig till oss. Då finns det mycket, mycket andra roligare områden att jobba. Men om vi också visar att vi vill vara med och, och bidra i samhället då kommer vi locka unga människor. Mm. Det tror jag är grejen. Kanon! Ja, men du, du påar in här väldigt bra, för min nästa fråga är att gå över lite grann till just det här att ja, men, vad är det för ny kompetens eller vad är det för personer som vi behöver attrahera då för byggbranschen för att ta oss till nästa steg? Och, och jag tänker framförallt Tobias, den här kan, kan du få ta. Eh, vi kan börja där med den. Liksom, hur attraherar vi eh, rätt kompetens och duktiga människor till bygg? Uh, nej, men digitalisering är ju en sak om vi pratar liksom, lite som Per var inne på här med uh, yngre personer. De har ju kanske en annan kravställning. Uh, och Sen är det ju, alltså, vi har ju ett problem i byggbranschen, ett generellt problem, med mångfald. Mm. Uh, och Ser vi till kvinnor och män i branschen så, så är vi ju extremt uh, ojämlika. Mm. Uh, och det är väl något som vi behöver jobba med branschgemensamt för att försöka ändra på. Eh, och Det är ju framförallt det som slår hårdast, i yrkesarbetarsidan. Eh, och slår ju in totalt så är det väl en procent kvinnor i mm. vår bransch. Och Det är ju ja, det hör vi ju, att det är alldeles för dåligt. Så mm. det måste vi jobba med. Mm. Ja, men så är det ju. Regeringen satte ju faktiskt upp som mål att ha 25 kvinnor i branschen till 2023. Där ligger vi ju ganska efter. Dock så ökar det ju något på om man ser på tjänstemannasidan. Du tittade på lite såna siffror innan, här för detta. Hur ser det ut? NCC har ju mål både på nationellt och ner på avdelningsnivå att ha 25 kvinnor i ledande befattning i chefsroller. Eh, och Dit kommer vi nog eh, snart, vågar jag påstå. Så att det har ju hänt otroligt mycket. Mm. Eh, inte bara män och kvinnor, utan mångfald i stort mm. på tjänstemannasidan. Eh, knyter an till miljö, till exempel, så vi behöver folk men vi kan liksom inte bara titta på en väldigt liten del av befolkningen för att få dit dem, för det räcker inte. Så att, ja, vi har ju miljövetare som vi anställer. Man behöver inte ha den byggtekniska kompetensen eh, till alla roller i ett byggbolag. utan Eh, linjen, eh, chefslinjen, där du faktiskt jobbar i produktion. Ja, där kan det finnas en, en god nytta av att kunna mm. liksom, vad, vad man har på med. Men ska du syssla uteslutande med miljöfrågor så behöver du inte ha gått eh, bygglinjen på Chalmers. Eh, så att vi behöver liksom bredda eh, vårt upptagningsområde lite också och se förbi män och kvinnor också. Utan vi, har, vi har en väldigt stor del av samhället som behöver återspeglas i i våra projekt också. Och där händer det jättemycket och det gör det för att det blir attraktivt för att vi gör mer än att spika och skruva, mm. eh, vågar jag påstå. Men tror vi att vi kan skapa mer mångfald i byggbranschen genom digitaliseringen? Tror ni att det är en, en faktor som kan lyfta det? Ja Det är det absolut. Mm. Absolut, vågar jag påstå. Därför mm. att vi behöver, vi byggare som traditionalister då, mm. eh, kanske inte är de mest datakunniga eh, digitala människorna och då behöver vi ju den hjälpen mm. eh, för att stötta oss i det. Så att vi byggare ska bygga och så ska eh, datamänniskorna hålla på med modeller och så ska miljövetarna eh, hjälpa oss med den biten. Mm. Så att, det är ju liksom att bredda vårt upptagningsområde till andra typer av människor. Då. Precis. Så man kan nästan se det som att det vi gör här idag, det här är en rekryteringskupp på mm. Halland Tech Week. Att få in techpersoner i byggbranschen, det är precis det vi sysslar med här. <laughs> Nej, Men ja, självklart så hoppas vi att ni är jätteintresserade som kanske inte är i byggbranschen att vilja komma och titta ännu mer på oss. För det händer så otroligt mycket. Jag som sagt har bara varit i branschen i ett år och jag känner liksom att jag har hittat så rätt. Det här är ju mitt gäng. Jag ska ju hänga i bygg. Det är, jag har förstått varför jag inte har varit här tidigare. Det är, det är så himla kul att få, eh, få komma in på byggprojekten och jag har alltid känt mig otroligt välkommen. och Jag trodde innan, som tjej, komma till byggen att det kanske var så här men jag, jag är en tuff tjej, jag har alltid jobbat och hållit på mycket med hästar. Jag har inga problem att skita ner mig. tänkte att, men vågar jag verkligen gå in i byggbranschen? Ställde jag mig lite frågan innan. Och, och och Jag blev nästan lite irriterad på mig själv att jag ställde den frågan. Men om inte jag vågar, vem vågar? Det är klart att jag ska våga. Och Jag har blivit så bra bemött. Så att jag hoppas verkligen att ni är fler som vill komma in. Sen finns det alltid mycket att jobba på gällande liksom kultur och den typen. Så det är, självklart finns det en bit kvar, men det är väldigt positivt i alla fall. Jag tänker så här att om vi ska sammanfatta det här lite grann. Så om man tittar ja men, Helheten. Vi har pratat om bygg, eh, digitalisering, ny teknik. Vi har pratat en del lite om eh, hållbarhet, mångfald. Är det några liksom, något tips? Om ni var och en vill bara ge något kortare konkret liksom, tips och råd till er som lyssnar här. Ja, men lite som Anna. Var inte rädd för att tro att ah, men det, det gäller inte mig eller det gäller inte mitt företag eller det gäller inte mig som person. Det finns, det finns alltid någonting att göra, det finns alltid någonting att hämta ifrån digitalisering. Det är inte, man behöver inte göra allt på en gång. Man behöver titta på liksom, vad kan vad kan jag ta nytta av mm. eh, och fråga. Eh, som sagt Vi som storbolag, vi, vi testar och utvärderar. Och, och ta de riskerna. och Vi är jätteglada för att kunna dela med oss om, om vad andra kan ta nytta av, för det har vi tillsammans nytta av. Mm. Eh, nej, men det är väl att börja småskaligt. Alltså, har man inte börjat sin resa, så man med någon del. Mm. Eh, och inte tänka för stort, för då blir det för mycket med en gång. Mm. Utan ta en liten del och så börja med det, mm. Och se effekterna och sen gå vidare. Jag tror det är så bra tips. Här, vad ser och, och, och se det som en rekryteringsresa. Mm. Alltså, om vi skulle göra samma eh, i 20 år till. Så, då, hur ska jag kunna rekrytera unga människor? Eh, när jag sitter med en ung människa framför mig så vill jag ju kunna vara lite stolt över att också jag och vi då, som är ute och rekryterar presenterar vad det är vi jobbar med. och Att det är lite grann i framkant. behöver inte vara ända fram. Men att man ändå är med. Jag tror att är man inte det så är man, då kommer man ha jättesvårt i framtiden. Mm. Det, det, det tror jag. Jag tror de generationer nu som kommer alla vill ju påverka och förändra. Ja. Här har ni möjlighet. Kom hit. Yes. Äh, nu tiden. Ja. Jag tror att vi har en fråga här. Ja, Jonna. Vill ja, du... precis. jag har fått in lite frågor här i chatten, så vi ser vad vi hinner med. Mm. Men framförallt en fråga till panelen är hur ni ser på möjligheterna här i Kungsbacka specifikt, och Halland i stort. Precis som alltså, jag säger, man behöver titta på som litet företag och som enskild människa, eh, vad man kan bidra till själv. Sen är ju Halland oerhört expansivt. Eh, jag har själv vuxit upp utanför Kungsbacka, men jag kör i vilse varje gång eh, för att det händer saker hela tiden. Varberg bygger man om hela stadskärnan. Eh, så att eh, Halland känns ju extremt på. alla gör nytta. Det kommer krävas resurser för många år framöver. Yes. Tack så mycket. Vi kan ta en sista fråga, här om vi hinner med den. Skicka upp den. Ja, jag heter om fredrik och har en fråga. Vi har följt uh, processen från projektering, utförande och sen har vi pratat lite om förvaltning. Men det finns två delar till som jag ser i är, är viktiga som jag är intresserad av om ni har kommit i kontakt med. Och jobbar med. Det är finansieringsdelen och sen är det myndighet med plan och bygglagen och bygglov, där det är ju väldigt stor koppling emellan. Det vi projekterar, det ska Bygglov kontrollera, och däremellan är det ju mycket egenkontroller som bara är en kryssruta och en autograf, och sen det, kör vi igenom. Men där ser jag ju en stor vinst i att egenkontrollen, eller kontrollen är ju färdig när bygget är färdigt, och då ska myndigheten kunna se på det. Finns det några sådana projekt som pågår? Ja, jag ju bara så att säga, det är ju en del av den här som jag var inne på som vi eh, håller på att se över och digitalisera hela processen. Och där ligger ju egenkontrollen med hela kontrollprogrammet som är en jättestor eh, del i det. Eh, och Det finns ju många olika system som löser det på olika sätt. Men den här kopplingen till myndigheter finns ju inte. Liksom, utan, eh, outputen för oss blir ju en färdig, ett färdigt kontrollprogram som är liksom kontrollerat och signerat som vi sen då får skicka in med övriga handlingar. Myndighet. Men det är ju såklart, det, det är ett samspel där som är jätteintressant. Om man kan, lite som du var inne på, att man kan gå in och titta. Vart är vi? Hur ser det ut? Om man kan släppa in myndigheterna i den delen. Det är bara frågan intresset från deras sida. Och det tror jag är utforskat område just nu. Men jag tror också att, och det är ju Kungsbacka är ju långt framme med det. Med översiktsplanen digital. Vi har digitala detaljplaner. Tänk när vi har digitaliserat hela den resan, att man kan gå in och titta. Då kan du i princip få svar när du sitter i soffan hemma på kvällen och funderar på om du ska bygga ett uterum. För du kanske har lite svårt att läsa detaljplanen, för då har du ingen vana. Men det är, alltså, det är en robot som svarar i princip. Ja, men det, det skulle kunna fungera, för att detaljplanen är godkänd. Det där kommer förändras. På ett par år kommer det vara en helt annan värld. Och där jobbar jag ju Kungsbacka jättemycket med, måste man ju säga. Så att, eh, jag ser mycket positivt på det. Ta sista där, sen. Ah, så. Eh, vad ser ni att den offentliga sidan kan göra för att stöta upp? Samma, samma sak där egentligen. som Den offentliga sidan måste ju vara med och kravställa. Eh, för De är ju närmast eh, myndigheterna, så att säga. Så att, De har ju samma ansvar, om inte tyngre, än vad de privata beställarna har och visa och ställa krav på en digitalisering som främjar samhället i stort. Då. Bra. Ja, men stort tack. Hörni. Vi har dragit över några minuter. Det var bra att vi fick lite frågor. Det är ja. alltid kul. Det var jättebra att vi fick lite frågor. Och, jag glömde säga innan vem jag är, men Elinor Philipson heter jag och jobbar som näringslivschef här i Kungsbacka, på Kungsbacka kommun. Eh, fantastiskt roligt att ni har velat vara med oss idag. Jag tycker det här eh, låter superspännande att jobba ihop. Hur kan vi integrera processerna med myndighetsutövning och andra delar så de blir mer automatiserade och eh, hur vi kan snabba upp på, på de delarna också, och vara en del utav det. Det, det är superspännande. Och Hela offentliga Sverige jobbar ju mycket med digitalisering. Sen ska vi hinna med. och eh, Vi utvecklar ju inte de här systemen själva, det är någon annan som får vara med och utveckla det naturligtvis. Men eh, vi räcker upp handen lite tänker jag, för att se vad vi kan hitta för möjligheter framöver. Eh, det här var ju en del av Halland Tech Week, men vi tänker ju att vi kommer fokusera lite eh, framöver på detta också. Och det, och det finns fler spännande föredrag på gång i Kungsbacka. Så har lögon och öron öppna, så kommer vi återkomma framöver. Tack så mycket för idag och stort tack till alla medverkande och tack till dig Anna. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket. Tack.